nu tar vi. Nu kör vi lite mer med det. Lite mer med det. Staffan. Lars, ja. Kommer du att... Kom det här är det värsta Instagram-kontot jag har sett. Ja, men det är dags för gubbduellen då. Jag får skjuta också då. Med den? Ja, med den. Ja. Och sen så kör vi en utmaning till i precision. Antar du det? Vad är det? Det behöver du inte veta nu. Det är ett jävla hån om du skjuter hårdare än mig. Nej, kan ju inte vara. Ja, och det där var hårt alltså. 73. Nej! Jag säger ju det! Oh. Men du skjuter ju dina nere, är det så man ska göra? Gratulerar. Tack. Nu är det precision. Ja. Kolla den, ska man träffa? Kolla den. Tänk om man skulle träffa den. Ja, du kommer ju göra. Kolla studsen. Hur dyr kamera har du? Ja då! Va? Kom det inte med? Jo, det gjorde det. Ja. Okej, sista grenen. Sten, sax, påse. Är det på tre eller är det efter tre? Sten, sax, påse. Ett, två och på tredje. Och så på tredje gör man. Ja, okej. Okay. Bäst av en. Direkt. Ja. Kör vi bara. Ja. Ingen jävla bäst av tre och grejer. Nej. Är vi med på det nu då? Ja, det gör vi. Okej, sista avgörande i gubbduellen. Sten, sax, påse. På tre. En, två, tre. Bästa av tre. Nej. Okej, grattis. Ja, det är bra. Ja. Ja. Bra.